Den flammande röda horisonten avbryts plötsligt av en skur blått regn. Ett starkt ljus utbreder sig över landningsplatsen. Ett silverglänsande skepp landar sin dyrbara last. En vägg glider undan. Ut kommer en silverstrålande varelse. Med en människa bredvid sig, fasthållen i silvertrådar. Och en röst ekar skärande. Detta är en axinem från systemet vi kallar Nedroy. Primitiv varelse som äter kött av levande skall undersökas. Varelsen i silvermasken försvinner över arenan med människan som sorgset vänder blicken uppåt. Söker efter hemstjärnan, den varma, vänliga solen, bland myriader främmande stjärnor. Söker efter hemstjärnan, den varma, vänliga solen, bland myriader främmande stjärnor.